Vi på IKEA är oerhört stolta över att nu kunna få berätta om vårt framtida stärkta samarbete tillsammans med HF. IKEA är en del av en ledargrupp och vi är ett anläggnings- och kabelbolag som till största del är verksamma i södra Sverige. Men vi har även några projekt som är spridda över hela landet. Vi utför arbete inom infrastruktur, det vill säga allt ifrån traditionella anläggningsarbete, kabelförläggning, fiberutrullning, projektering och installation. Vi bidrar även till utbyggnaden av laddinfrastruktur genom vårt tjänsteutbud. Vi är som sagt väldigt stolta av att samarbeta med HF och deras övriga partners och ser fram emot att bygga något långsiktigt och hållbart över tid tillsammans med denna gruppen. Tillsammans tror vi att vi kan göra goda saker och det tänker vi jobba hårt för. Vi är ju givetvis väldigt stolta över att kunna presentera IKEA som ny huvudsponsor till Helsingborgs IF. IKEA och HF har en historia tillsammans som vi nu kommer att utveckla både föreningen och samarbetet och det sponsorskapet vi har. Vi ser verkligen fram emot att kunna göra detta i god samverkan med staden, övriga sponsorer och näringslivet. Plattformen IKEA hjälper oss att bygga, den kommer att vara väldigt viktig i allt det arbetet vi har med jämställdhet och hållbarhet. Så otroligt roligt, stolta. Vi ser fram emot detta med IKEA. Partnerskapet IKEA Helsingborgs IF är en start på en förändringsresa för bägge parter i vårt gemensamma Helsingborg. Vi ser fram emot att vara del i utvecklingen där föreningen är inkluderande, där den är inspirerande, där den är utvecklande för både flickan och pojken som kan växa upp i den rödblåa tröjan och inspireras av framgångar på Olympia. Ja, det känns ju stort att välkomna IKEA som HIFs huvudsponsor. IKEA som har funnits med under många år i HIF som partner. Och ett konkret arbete som vi har gjort tillsammans är ju att vi fick 2019 fick flick- och damfotbollen ur startblocken. Där IKEA tillsammans med några andra företag var aktiva. Det är samverkan och tillsammans som vi ska göra det här. Och ensam är inte stark i det här fallet.